Idag ska jag prova någonting som jag aldrig har gjort förut. Jag ska göra en video där jag syns. Så jag har faktiskt ett ansikte bakom mina naglar också, tror det eller ej. Så ja, det jag ska prata om idag är OPI Soft Shades Pastels. Och det här är någonting som jag verkligen har längtat efter. Jag tycker att OPI är faktiskt en av de märkena som har haft ett sämre utbud av just såna här fina heltäckande. Det är väl det egentligen som har varit problemet. Det finns många jellies som det heter på engelska då. Där ljusa fina färger, men man får inte riktigt den där täckraden som man vill ha. Så vi börjar med det lacket som jag har på mig, tänkte jag, och det heter Stop I'm Blushing. Och det är en persikofärgad, kanske väldigt ljus rosa. Jag tyckte den såg lite mer ljusrosa ut i flaskan faktiskt än vad den blev på. På så blev den mer persikofärgad. Det krävdes ungefär, jag tror att man behöver faktiskt 3 lager för att man ska få den riktigt heltäckande. Det som jag har haft lite problem med faktiskt med alla 6 lacken är att formulan är bra. Men den är lite tunn nästan, alltså lite vattnig. Så det finns ganska stor risk att det rinner ner i nagelbanden. Nu gjorde det faktiskt inte det på någon, men det kändes som att det var på väg att hända. Den liksom, hur man nu ska förklara, men det är som att det glider ner nästan. Du målar på rakt på nageln, men så lägger det sig lite liksom runt kanterna på nageln. Det stannar liksom inte mitt på. Men som sagt, 3 lager och då ser det jättefint ut. It's a Boy. Och det är en ljusblå, det är en väldigt ljusblå och fin färg skulle jag säga. Den är också ungefär liknande i formulan som den jag pratade om tidigare. Det kan jag säga egentligen. Jag tyckte att 3 stycken var så här som jag beskrev. Nu har jag inte lärt mig namnen ännu. Stop I'm Blushing. Och det är It's a Boy, Stop I'm Blushing och One Chic Chic, alltså den ljusgula som vi ska komma till alldeles strax. Jag hade lite det här problemet med att det rinner upp i nagelbanden. Men ja, alltså det går ju att lösa. Det är inga problem egentligen, det är bara jag som är petig. Men i alla fall, ljusblå, jättefin färg. Det är som sagt, ingen av de här lacken har något skimmer i sig. Det är tänkt att de ska vara liksom krämlack, de ska bli heltäckande.
ska kika på är It's in the Cloud. Och det är, ja, den är nästan vit fast den är ändå inte riktigt det. Jag kan inte riktigt sätta fingret på vad det är. Om den är, jag tror att den går lite åt det beigea hållet, men den är ändå inte som Be There eller Prosecco eller My Vampire is Buff till exempel, utan den är liksom vit. Den är vitare, men den är lite som, ja men kanske smutsvit skulle man kunna säga. Lite off-white. Men också 3 lager behövde jag med den här för att den skulle bli liksom, ja men inte bli randig och jag skulle få liksom teckningar i hela nageln och allting sånt där. Men den är faktiskt, jag har ingen vit som ser ut som den här, så det är ju alltid ett plus. Ja, lite nackdel att jag hade velat, det är det som är lite problemet med de vita tycker jag. Jag vill gärna att de ska vara väldigt, väldigt heltäckande. Jag vill egentligen inte behöva måla 3 lager innan jag känner att jag har fått liksom, att jag kan dra på mitt topcoat och allting klart liksom. heter I am what I amethyst. Den är så himla fin. Det här är efter den här blush, vad heter den nu då? Stop I'm blushing. Efter den så är det här min favorit i den här, eller ja, 2 i kollektionen. Och den är väldigt, ja, den är ljuslila skulle jag säga. Här ser ni skillnaden om man jämför med blåa och den lila. Det är kanske inte jättestor skillnad, men som den nagellacksnörd jag är så tycker jag ju såklart att det är skillnad på dem. Och den här, 2 lager med den här faktiskt för att man ska få riktigt fin teckningsgrad och allting sånt där. För man får ett jämnt resultat. Den är ljusare än någon annan OPI som jag äger, alltså ljuslila. Jag tror att den närmaste jag har är Budapest och den är mycket mörkare. Den är mörkare i alla fall. Sista i den här kollektionen, och den heter This Cost Me a Mint, och den är ljusgrön, ja, mintgrön. Här, nu har jag faktiskt inte gjort den här jämförelsen ännu, men jag tänkte att jag ska göra det. Jämföra med hur den ser ut jämfört med den gröna Gargantuan till exempel. Och That's Hilarious från Hawaii-kollektionen, om den var 2014 eller, nej 15 måste det vara, jag är lite osäker. Den är också i alla fall 2 lager klarade jag mig på här för att det skulle bli, ja, men få ett bra resultat och bra teckningsgrad. Den här kommer, det är så svårt att välja. Jag är bara jätteglad att de faktiskt har släppt en sån här kollektion nu där det är verkligen bara pasteller. Jag har känt att jag har saknat det. Jag vill att göra pastell gradients och sånt där och inte känt att jag riktigt har kunnat göra det eller bara klara mig på OPIs färger. Men nu har man ju verkligen, om man köper den här kollektionen, jag vet inte vilken pastellfärg man skulle sakna. Det finns verkligen det man behöver för att ha en bra pastellkollektion i sitt nagelstash.
här videon på engelska nu när jag tänker efter. Det är väldigt mycket svengelska känner jag nu eftersom vår Instagram-sida är ju helt på engelska. Men så tänkte jag ändå att jag skulle försöka göra det på svenska. Men det kommer ju finnas undertexter här nedanför så att även ni som inte pratar svenska förstår vad jag säger. Ni får också väldigt gärna kommentera om det är så att ni föredrar att ni gör den på svenska eller på engelska och så kan jag se vad majoriteten är. Är det så att ni föredrar den på engelska så får jag ändra så får det bli lite svårare för mig bara helt enkelt. Men det kan vi leva med. Så länge ni är glada. Då är jag glad. Tusen tack för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att få se mitt ansikte eller att det finns en person bakom mina naglar också. Och har ni några frågor eller vad som helst så är det bara fråga här nere så ska jag besvara era frågor. Tack så jättemycket för att ni tittade. Ha en fin dag. Hejdå!